När överstiger antalet bakterier en halv miljon? Den här uppgiften tänkte jag lösa på lite olika sätt och jag spelar in lösningarna som olika filmer Här tänkte jag använda mig av Casio-räknaren Och jag kan visa två stycken sätt här, två stycken metoder för att lösa den här Det ena är att använda lösningsverktyget på min miniräknaren Och då trycker jag options och så går jag till kalk här och så väljer jag Solvn, lös numeriskt. Så Jag tycker mer om den än den här. För i Solvn så brukar jag få fler lösningar. Så jag skriver 200 000 Gånger 1,04 upphöjt till x, sådär. Och så sen så vill jag att det här ska vara lika med Lika med 500 Oj! Nu hamnar likhetstecknet lite konstigt placerat. Lika med 500 000 Sådär. Så det jag löser det är alltså den här ekvationen. 200 000 gånger 1,04 upphöjt till x lika med 500 000. Sådär. Och här så tror jag faktiskt man kan bara trycka x och då får man fler lösningar sådär och så får man sin lösning. Det jag brukar göra Det är att jag avslutar alltid med att skriva komma x här. Jag skriver komma x. Och då betyder det att jag löser med avseende på x. Så i vissa miniräknarprogram eller vissa typer av miniräknare. Där måste jag skriva x för att tala om vilken variabel jag har. Och i vissa som till exempel den här behöver jag inte skriva det. Men skriver jag det så spelar det ingen roll. Så därför brukar jag alltid ha med det där. 23,36 år. Så x är ungefär detsamma som 23,36. Så svar. Efter cirka 23 eller 23,5 då och det här är timmar. Så efter cirka 23 timmar. Så, så det här var ena sättet. Det andra sättet det är att använda sig av följande eh, sak på min räknare. Det är att lösa det grafiskt. Och då skriver jag in vänstersidan som en funktion. 200 000 gånger 1,04 upphöjt till X, sådär, vänstersidan. Och så skriver jag högersidan som en ny funktion 500 500000, sådär. Sen så går jag på Shift och V-Window och ställer mitt fönster. Och här så vet jag nu inte att det är 23,36 som är svaret. Utan skulle jag lösa den här från början Utan att veta någonting så tänker jag i alla fall att det kan inte vara mindre än när jag startar, alltså värdet 0. Och så sen så väljer jag det största x-värdet till ja, 50 Sådär Och så sen gör jag ingenting med y-axeln. Jag låter den vara Trycker x här, då kommer jag och så väljer jag dra för att rita den här funktionen eller de här båda funktionerna då och jag ser absolut ingenting. Men det är helt okej. Okay. Det jag gör nu är att jag trycker Shift och så väljer jag Zoom här. Och så väljer jag Zoom Auto. För Zoom Auto då skalas y-axeln om utifrån de X-värden som jag har valt. Så nu skalar den då från 1 till, vad var det jag valde, 50. Och nu ser jag att jag får här. Den här skärningspunkten kan jag bestämma genom att trycka Shift g och så väljer jag intersekt och så ser jag 23,36 efter cirka 23,36 timmar då eller drygt 23 timmar. Så det här är då två olika sätt att lösa den här på miniräknaren.